Kör vi va? God morgon! God morgon, god morgon! God morgon! Fan, det känns som vi ska spela in ett outro nu. Jag är helt jävla slut. Vi har redan gått i, vad fan är det, 50 minuter rätt in i skogen. Vi är mitt ute i ingenstans, skulle man kunna säga. Ja. Tanken idag är att vi ska testa 24 timmar i vildmarken. Ingen av oss är ju riktigt van med det. Och välkommen tillbaka, Edvin. Tackar, tackar. Edvin har ju varit på festival. Det blev en del dunka-dunka så att säga. Amen. Reglerna är ju så här, vi ska göra det 24 timmar. Eller ja, tills imorgon när vi går upp liksom. Ja. Alltså reglerna är ganska simpla. Vi har med oss typ standardgrejer, typ tändstickor och sånt man behöver. Jaktkniv. Vatten. Vatten, exakt. Ja. Men det är ett föremål var utöver detta som vi får ta med då. Mm. Vad har ni valt, grabbar? Pilbåge. Ja, men jag köper den nu det, Kalle. Ja. Alltså du tänker väl antagligen att du måste ha mat. Kommer den ha det, då spänner jag bågen. Ja, men vad tänker du att du ska göra med? Har. Vad ska du göra med haren? Nej, men jag tänker ifall det kommer någon på natten. Vi kommer vara livrädda. Ja, det är faktiskt sant. Då kör vi skift. Ja, det är bra. Jag var ju lite smart, jag som har ett fiskespö. Jag tänkte om vi skulle filera en fisk. Ja, och då tänker Lukas, jag är lite smart, jag med min fiskespö. Det kommer ta rätt lång tid. Ja. Kolla här. Jag tar med en radiostyrd båt. Då kanske ni tänker, vad fan ska du leka? Nej, man binder fast en fiskelina i den här. Och sen är det bara att köra. Alltså du, under tiden du hinner få en fisk kan jag redan få 10 fiskar. Det här går fort som fan. Hur länge håller det batteriet? 8 minuter. Nej. Jo. 8 minuter? Eller det ska vara 24 timmar. Ja, jag vet. Men det, under de 8 minuterna kommer jag få fisk till oss alla. Du kan få 2 stycken. Det vill säga jag har 2 pilar, du har 8 minuter. Går inte den här asna? Jo, jag köpte en sån för ett tag sedan. Den gick sönder innan batteriet hann ta slut liksom. Alltså jag har inte min ficklampa. Det är lite korkat. Ja, ja. Edvin, du har en lampa också. Jag har en pannlampa. Vi har alltså gått i 40 minuter nu, eller vad det är, 50 minuter ifrån där vi ställer bilen, rakt in i skogen. Från civilisationen. Så vi tänker att det går lika långt till nu, så får vi se vart landar. Vad har vi för uppdrag då? Vi måste bygga en koja. Man måste ha tak i huvudet om det börjar regna. Vi ska bygga vårt egna bo. Vi måste ha mat. När vi har fått mat så måste vi upp en eld. Vi måste ha någonstans att sova. Liksom. Mm. Helst nära vattnet då så att vi kan fiska. Ja. Bada. Bada kommer vi göra. Det är varmt. Det är varmt som fan. Någonstans där vi kan jaga också. Och kolla där! En orm. Nej, en svamp. Ta med den. Mm. Nej. Gift. Ja, just det. Gift. Det här kanske inte är så dumt. Det ser riktigt nice ut. Fan vad ormar skiter. Ja, det är sant. Jag vill inte ligga i den rotfältan, då dör ni fan om den ramlar ner, vet du. Vad blir det med pilbågen nu när jag lockar till med älgar? Ja. Vad händer? Jag har redan fått fästingar på benet. Alltså det var en fästing som kröp här som jag tog bort. Fan vet man. Finns det en? Fästing? Jo, men det var... jag såg det. Kolla här. Här har vi någon vart grillar. Oj. Nej, Kalle. Och grillat. Din hängmatta, ja. Ja, kallar vi med en jävla hängmatta också. Det ska vi försöka bygga en koja här med mellan 3 trätryp där vi sover under. Ja. För men här är rätt kallt. Kalle, vadå? Ska inte du vara med och sova? Ni kan ligga där i kojan. Jag ligger utanför i hängmatta med pilbågen spänd. Vet du varför Kalle vill sova i hängmatta? För Kalle är jätterädd för ormar. Kolla där. Det är mygga. Kolla där. Det är en fästing. Ja, det är det. Men vadå, hur fan vet ni det? Jo, man ser det. Du måste kolla hela tiden. Får se. Nej, det var ju fan larv eller någon skit. Får jag skriva något? Men vadå, jag har aldrig fått en fästing. Det var en stor fästing. Jag har fått 2 på pungen en gång. På pungen? Du ser ju dem. På pungen? Men ser de om jag får tog dem en pinsatt eller lät de sitta kvar? Min kompis morsa tog dem. Jag var rätt liten då. Du var 25 eller hur? Ja. Oh, herregud vad jobbigt var att gå hit. Ta på oss badkläder. Fan, det är ju långt ut. Här står vi läger. Hey! Vad fan gör du? Va? Du är nakenfis. Sluta. Oj. Vad är med den här kniven? Man kan inte vika ihop den här. Jag köpte den här på XXL. Du kan inte vika ihop den. Det var inget fodral. Den är bara så här. Nej, det är klart du kan vika ihop. Nej, jag tror fan inte det. Hur gör man det? Ja, men det är ju ett fack här. Vänta, kolla här. Där, ja. Oj. Nej, men. Det är det dumma att man kan inte. Du kan inte köpa kniv som alltid är sådär stilvast. Jag är en sån där bonde som inte fattar någonting. Ska vi gå ner och testa våra grejer? Ja. Ditt fiskespö, Lukas, och min båt. Och... Fan, vi vet ju inte. Om ingenting av de här fungerar, då är vi ju helt jävla körda. Jonas, jag tror vi kör i vilket fall här. Jo, det är fan sant. Det är den här som ska föra oss ikväll. Åh, oh, jävlar. Vet du, jag kan fånga så jävla mycket fisk. Oh. Jävlar! Det är så jävla sjukt alltså. Fattar du mycket fisk jag kommer kunna få? Titta där. Oj. Oj. Nej. Nej, där ramlar. Tonight. Fisk. Satte du?
Ja, men den sätter sig inte. Är du in det här går inte bra. Fan, jag har fått säkert på 5-6 fiskar som ligger här inne. Ska jag in den? Ja. De är sämst. De är sämst. Får jag testa en gång, Kalle? Nej! Ja, jag tror faktiskt hoppet kan ligga på dig. Alltså, Kalle, ska han fånga ett vildsvin eller vad ska jag göra med det? Om jag får någonting, då är det en jadda och det smakar skit. Det enda jag har med är en liten kastrull vi kan steka i. Det är ingen smör eller så, det är bara satt på. Jag har med lite salt. Jag har med en pistol. Har du med en pistol? Ja. Om det kommer en älg. Ska jag ta den? Nej, men vad i helvete? Jag har ingen aning, testa det funkar. Jävlar, det lät riktigt gött. Och om jag får napp på första försäkret, då får jag din hängmatta. Nej. Va? Är du med nu? Ja. Oj, jävlar! Se. Oj. Oj. Men, hoppsan. Ja. Vad har du gjort nu? Det är inte varje dag man gör så här. Grabbar, jag måste... Första utmaningen, det är ju att bajsa. Är det en utmaning? Ja, det är lite utmaning. Alla tre måste göra det, fyra. Ja, vi måste skita i skogen. Nej, han menar alltså att det är en utmaning. Jag måste bajsa nu alltså. Att göra det, inte att det är en utmaning att vi måste bajsa. Nej, det är inte en challenge liksom. Men ska Jonas trodde att det var en challenge. Ska inte ni bajsa här? Jo, ni är bajsnödig. Jag är bajsnödig nu, men jag går och skiter. Ja, ta två papper, jag har med mig en massa. Vi ses sen. Run, bitch. Jag ser vad den heter. Mad Flow. Kolla nu, ska vi se på Mad Flow. Helvete vad han drar. Man drar direkt, för det är ganska många hästkrafter i den nu. Men sväng du, Kalle! Vi fick ha med oss en person i det här radiosupport hela jävla dagen. Åh, jävla fett det är i bildmärken alltså! Sluta, Kalle! Alltså, Kalle, fattar du flipp jag får på den här? Let's go, Mad Flow! Ja, välkommen hem, Mad Flow. Vad fan köpte jag den här? Hur gör man det här nu ändå? Jag skulle ju köpt en båt. Alltså en riktig båt. Nej, jag trasslar till den här skiten. Lukas står iväg och bajsar i 5 minuter och du förstör hans fiskespö. Nej, hur gör man? Kan någon det här eller? Det är helt jävla förstört. Du kastar ut en gång. Nej. Jag får kapa den här jäveln. Det funkar ju. Åh, jävlar! Tänk om någon har stått där. Vadå, sätt i dem här. Nämen. Fast här får man inte skjuta ner i havet eller sjön, för det är ju bly det här. Du vet, det här är perfekt att ha ifall... Kommer en björn eller någonting i natt? Exakt det jag tänkte. Alltså inte en person som heter björn. Där, nu kommer det skott. Motherfucker. Okej, kör. Oh! Fan, det, jag tror det blev en hål i dem. Ja, det blev det, kolla. Det är det. Jag har träffat 2 gånger. Shit, mannen. Ska vi börja bygga? Alltså, grejen är att vi ska ju ha någonstans att bo. Så vi måste ju bygga liksom tak över huvudet på något vis. Och massa granris typ, så att det är lite mjukt att ligga på. Jag vet inte hur man bygger en koja alltså. Eller koja vill vi inte, ha. Nej, alltså bo. Men hur gör man ett bo? Nej, jag vet inte. Alltså typ när man kollar på amerikanska filmer och sånt, när de gör sånt här, då är det antingen tält, eller så brukar de ju ha den här lilla eldstaden här. Sen så lägger de sina dynor och sovsäckar runt. Att de sover på den? Bara här? På platten här. Men den, vi får inte brinna när vi sover. Nej, inte på den, men runt den. Du har ju hängmatta. Vi kommer inte sova på marken. Nej, men vänta, fan, vi måste ju... Det är utmaningen, vi ska bygga en koja. Det här måste vi ju lösa på något sätt. Det måste ju finnas några bra ställen här vi kan bygga en koja. Här om det vore lite mer så man kan ligga under de granarna, typ. Jag vet inte. Men Lukas sa att han hade med sig snöre. Snöre, ja. Det har han. Men vad ska ni... Eller vad ska vi ha det till? Att göra väggar då, eller? Knyter här. Runt det trädet. Bort hit. Knyter runt här. Bort hit. Ja, precis runt om, ja. Och så lägger vi bara massa granar uppe på. Det gör vi. Han hade ju det. Han har bajsat ett tag nu. Vad fan är han? Han sitter fast på tå. Var ska bort vara? Runt här. För jag ska ju hänga på vakt. Mellan de två kan ju du ta. Nej, jag måste vara nära er. Ja, men mellan alltså den och den. Det är jättebra. Det är 1 meter ifrån.
Det här kan faktiskt bli riktigt bra. Jävligt bra. Vi skulle ha mer tråd eller sånt snöre. Han har fyra rullar. Fyra rullar? Ja. Det kommer bli jättebra mot. Fan, vi kan vara ute en vecka ju. Ja, nu har du sagt det. Kolla, här i slutet är det ju jävligt fint. Och då är det ju det också att man får inte ta, vi får ju liksom ta döda sånt som ligger, man får ju inte bryta från träden. Nej, just det. Man får ju ta sånt som ligger redan, som den här till exempel. Den här är ju perfekt, den är död och bra. Så liksom. Om man lägger såna här lägger man sånt först så kanske man inte behöver ha så mycket granris på liksom. Vårt enda mission vi har är att övernatta. The only thing we can do is to drink our own pee. Det bästa med att kampa vid sjön eller havet är att man kan bada. Men härifrån ser man också om man hittar en bra barr till våran koja. Kolla nu, Elvin. Är du med? Jag är med. Hur lång tror jag är? Vi tog en liten paus nere vid vattnet, så nu har vi badat och så här. Det sjukaste av allt är att Lukas inte har kommit tillbaka. Vad fan är han? Jag vet inte. Jag överdriver inte nu. Vad kan det ha gått? 2 timmar? Han skulle gå och bajsa. Jag lovar dig att han kommer komma tillbaka sen och säga: "Voj! Helvete, jag har ingen aning vart jag var." Han har inte ringt eller någonting. Men han går väl iväg och så har väl han badat och spelat in någon sketch. Ja, vet du vad? Det har han gjort, ja. Ja. Han har säkert spelat in någon sketch, ja. Hör ni? Nej, det kommer någon. Vad är det här? Där kommer han. Hur fan hittar de hit? Det är vårat ställe. Hur fan hittar de hit? Skit i dem. Bygger vi den här skiten nu? Vi måste bli klara med det. Så här blir det om de kommer hit. Det kommer bli mörkt snart. Vi måste bygga klart. Vi har ingenstans att sova. Vi måste bygga klart det här. Ska vi göra så här nu? Nu kommer det komma ett brutalt montage. Montage. På när vi bygger den här skiten. Säkert. Slow-mo. Kolla nu. Ja, det kuttade mig. Nej, gjorde det? Jo, nu kom blod. Kolla här, Kalle. Fan, du gjort, Kalle? Sorry, brorsan. Lek inte med knivar, men vi som lever ute i vildmarken. What the fuck we have to do, bro? När vi åkte hemifrån förut idag, tänkte jag, fan vad kul, det är ändå bra väder och det är bra. Och det är ju rätt nice på dagen, men jag har inte tänkt förrän nu liksom att på kvällen, det kommer bli kolsvart. Det finns liksom ingenting som lyser upp någonting i stan, även fast det är mörkt så är det alltid gatulampor och sådär. Det kommer bli kolsvart och så varenda jävla ljud kommer höras gånger 5 liksom. Det kommer bli asläskigt, jag fattar inte riktigt, alltså. Men det är det att det känns som att det typ kan bära in också. Men ska vi rulla ut, vi ska ju ha våra... Nej, vad fan är det här nu då? Vad är det för oss? Nej men? Kalle som håller på att flyra igen. Men vad fan är det här? Det är vårt, här ska vi bo. Men... Det regnar ju in här. Men vi får hoppas att det inte regnar bara, det är det. Men annars var det inte så jävla dumt, man kan ju bygga mer, du vet, lägga på mer löv och skit. Ja, exakt. Men vad fan har du varit? Du har varit hur länge som helst, du bara drog. Var du bajsat? Sen vill jag ta en bild på dig för det ser så kul ut. Och så nu... Men har ni hunnit få upp det här på den tiden? Ja. Men det är bra jobbat. Ja, alltså det här är... Vi har ju skjutit pil. Kolla mitt ben. Jag har fan blivit skadad. Har ni fått någon fisk? Kolla här. Nej men, vad har du gjort? Jag blev skadad. Kolla här. Kalle kastar kniven in i benet bara. Ja, ni klarar det inte själva alltså. Nej, vi har inte fått någon fisk. Kalle, du hade gått och bajsat så hade du varit borta en sekund. Skulle Kalle kasta ditt spö, gick det sönder. Va? Har det gått sönder? Nej, vi lagade. Men när den fick trassel i rullen. Har du fick det? Vad gör han? Jag samlar mat i flocken. Vi kommer dö här! Jag vet! Det är så jävla dumt. Fast vet du vad vi har med oss? Även annat, kolla här. Edvin, vad fan. Du, ja, du. Titta nu. Var det ni som sköt innan? Gubbar, ni med? Åh, jävlar! Jag ska gå och fiska, tänkte jag. Ska du fiska? Ja, jag gör det. Jag måste ge det i alla fall en halvtimme. Ja, jag råkar ge sönder den, vi ska klippa av, du får om den. Frågan är om det finns mycket fisk i den här sjön. Nej, men. Har vi dagens fång? Oj! Nej, men! Oj, jävlar! Ja, men det här var ju inte mycket... Nej! Ser du? Ta skiten! En labborre! I den igen! Nej!
den kan vi inte äta. Varför det? Den var jätteliten. Fan, men det var ju napp. Grabbar! Vet vi att då finns det? Grabbar! Det finns fisk! Ingen fisk. Det var napp! Vad fan? Kolla, du kan få upp 7 kilos torsk. Det här är fan livet, pojkar. Är det här verkligen hållaren, tror du? Ja. Jag sover här. Har gått natt. Han på affären sa att det här är mycket mer nice än en sån matta. Oj, det är fan gött. Fan, här. Oj, här kommer du sova då. Har man det bara så? Jag tror det. Nej. Men vad sjukt, den här kan man ju få panik i. Ska jag visa mig vart jag ska sova? Kommer inga jävla mygga som kommer åt mig, inte. Regnar det, så är det lugnt. Här har jag skydd. Ja, det är mysigt. Nej, fan, det här, hur fan ska det här gå? Alltså, nu är det lugnt, det är ljust ute och det är alltså sådär mitt på dagen. Men tänk sen. På riktigt nu, så är jag är ju mörkrädd och jag är fan, det kommer bli obehagligt alltså. Ja, jag är med dig. Vi kommer det? Jag är livrädd. Jag vet inte, tänker jag ska ligga här, jag kommer inte ur den här. Om någonting kommer så kommer jag ju ligga fast här, ni kan springa. Bra för dig, Kalle. Den får du ha. Just det. Kalle, du är ju över marken. Oj. Fan, vi har ju letat hur mycket som helst. Men det ligger i skogen. Så här, fast grejen är att det kommer ju, vi måste ha en annan plan. Det bästa hade varit att ha 3 plankor, det är stockar egentligen. Men alltså vi behöver ju inte väggar, utan det är bara taket så att det inte regnar in som vi behöver. Ja, men jag funderar bara, det kommer ju vara lite vitt så här om det håller. Ja, det håller. Men det är ändå bra nytänk så här på sjöhan, att taket är så här. Men det var inte så bra utfört. Du var ju för fan och bajsade när jag höll på med det här. Måste förbättras. Men vad har du rivit vårat bygge? Ja, vi får ju spanna de här. Jag vet inte, men det är nog första gången jag har aldrig sett att man bygger en sjö så här innan. Har ni gjort det? Fan, vi har ju byggt upp ett. Vi fan, det var ju ett asfett montage när vi byggde det här grejen. Ska du komma här och riva det nu? Ja, så här kan man faktiskt göra. Om man lägger en stock på snöret, det är så jävla dumt egentligen. Då faller det inte ner lika mycket. Då har vi tak här borta. Helvete. Det här är inte min grej alltså. Jag gör så gott jag kan ändå faktiskt, det ska vara klar för det. Stock hittad, grabba! Vad fan är det här? Är det en stock? Vi får dela den. Vilken bra stock. Ja, men jag är helt genomsvett. Hungrig. Oh jävlar! Ja, men lägg den där, Kalle. Så ja. Så. Den här kan ligga där också. Ja, sprut lite av dem vi har. Ska vi göra ett test? Här i mitten där ute. Det är bara ett litet drickvatten. Så det? Det kommer inget vatten. Det är fan regnat. Då vet vi att det är waterproof. Ska vi sova här natt då? Ja. Här är det. Här är bara skit. Vi måste äta middag. Hur gick det med fisken? Har man någon fisk? Nej, vi har inte det. Det är fan hemskt. Vet du vad, ärligt talat, som man kan göra? Vi har ju vatten och vi gör upp en eld och så har vi har köpt en sån kastrull, en sån här. Och så gör vi barrsoppa liksom, eller barrte. Det kan man göra. Det är redan spindlar här i. Barrte? Ja, du tar barr, så kokar du vatten, så lägger du det här och så dricker man det. Det låter ju fräscht. Ja, men det är... Nej, jag var seriös. Ja, för det är bättre. Jag menar på riktigt. Ja, det låter ju fräscht. Ska vi koka vatten från sjön? Nej, för helvete, vi har ju med oss vatten. Vi måste fria snart. Ja. Vi kan ju faktiskt börja... Få upp en eld. Det får inte vara för mycket, eller den är för stor låga. Det här kommer brinna satan alltså. Nej fan, just det. Vi måste göra sånt ställ så vi kan hänga den, hänga den på. Alltså pinnen där. Ja. Kalle, vad fan är det här? Kolla vad Kalle är. Kalle, jo men det här går ju. Nej, det går väl inte. Nej. Det vi ska ju hänga mycket vatten här på. Ja men känn. Okej, är ni redo? Ja. Där skulle du nästan knyta ihop med den. Ja faktiskt. Då kör vi, är ni med nu? Ska vi se om det här... Alltså eld kommer ju komma, men frågan är om du kokar lite. Jävlar, det kokar. Oj, vad fint, vi har lyckats. Vi har lyckats. Men vi måste ju koka vatten. Känner du det? Jag vet inte vad det är, men... Känner du badoften? Känner du att det är lite... Ja, jäkla gott. Varför tar vi från tak? Det kommer ju regna in nu. Men det är ju varmt i alla fall, det kan man ju säga. Det är bara en middag, Edwin. Vi får väl titta. Är det här allt vi ska äta? Får man ingen fisk så får man väl... Nej, fy fan, du vet, jag är så hungrig. Jag har ju inte ätit, alltså, jag har inte ätit på 8 timmar. Men det här blir mest. Det luktar fan gott! Ja, det luktar riktigt som, gott. Men det luktar som en riktigt gott te. Oj! Mm. Oj, jäkla. Det är för varmt att smaka på, tror du. Blir du glad? Ja, det är bara inte äckligt.
Nej, man kan ju käka barr. Ja. Men jag tror inte det är sån här, det är såna långa barr va? Det är ju en sån här konstig, sur smak nästan när man får i sig det. Ja. Filmar du nu? Jag filmar. Åh oh, jävlar, jag alltså, ser ingenting. Ingenting. Åh oh, shit. Jag har en pannlampa på mig. Grabbar, okay. Vet du vad jag tänker? Nej men vi har druckit te och orange skiten. Vi ser om vi får en fisk. Annars får vi dricka vatten till kvällsmat. Fan. Tänker jag. Ja. Nej, men det är... Kan vi inte gå upp hit sen och dra lite spökhistorier? Det måste man göra. Ja, det var, runt brasan. Ja men det gör vi. Ja, för, nej, men när vi går och lägger oss i sängen gör vi det. Fan, du vet när det lyser med pannlampan så, man ser ingenting. Du gör inte det? Nej, ingenting. Det är helt kolsvart alltså. Man tänker ju också så här om en mördare som kommer hit liksom. Nu när det är mörkt. Men det är ändå sjukt att vi fick en fisk innan. Det är så sjukt läskigt. Så här, när man är ute så här. Jag ska berätta en ganska läskig historia sen. Hur ska det? Vad som har hänt hemma. Du skrämmer ju de yngre som tittar nu. Jag får hjärta, ska vi dra in en sak nu. Det blixtrar, såg ni? Det blixtrar, ja. Ska det komma in oväder också? Nej, men det får det inte göra. Jag vet inte, varför blir allt så jävla kusligt? Jag gillar det inte, man hör saker hela tiden känns som. Men det är bara för att vi håller på, det hade inte behövt bli kusligt. Nej. Tyst, lyssna nu. Det börjar fan blixtra här borta nu. Oskar för fan. Men du, då får vi fan gå och lägga oss. Tänk om vi får en blixt i huvudet. Det är ju något här borta som låter alltså. Vad säger du nu? Det är något här borta som låter alltså. Nej, ska vi gå upp? Länge fisk. Nej, jag tänkte att vi vågar inte få ryggen. Du får en blixt där. Filma där borta Edvin. Ja. Det ser helt sjukt ut. Ja. Nyss var det en så jävla sjuk blixt. Men vadå, det är ganska nära, hör du inte? Det kommer ju muller precis efter blixten. Det är inte bra om det börjar åska och regna över det vårt skydd. Det kommer komma en blixt när som helst nu. Nej, ska vi gå upp och sätta oss och mysa lite väl där istället? Ja. Det går. Där kommer han. Så run. Men Edvin, du får fan gå med nu för det här. Ja, jag går. Du är helt fel. Vänster. Ja. Titta här. Det var en riktigt mysig dag där va? Alltså jag vill ju campa varje dag nu. Vi har ju pratat lite om att åka till Norge och campa. Så här typ i 3 dagar. Om den här videon får 50 000 likes. Ja. Så åker vi till Norge och vandrar i 3 dagar upp till den här bergtunga. Och sover tält där. Och trolltunga. Ja, vad heter den? Trolltunga. Det gör jäkla äventyr av det. Det tycker jag med. Fan, undrar om vi kommer klara det. Då får man ju vandra skor och riktiga grejer. Då får man ju verkligen köra. Då kan man ju inte stå där med sneakers och tracksuit liksom. Vill du höra en skräckhistoria eller? Nej. Du får ni göra den då. Fan. Oj. Det var 3 kompisar hemifrån. De har varit ute vet ni. Och tältat. Den ena killen vaknar så här, 5 på morgonen. Då har han så här ont i sitt högra ben och det har svullnat upp lite. Och så ser han att det är typ så här massa kramp. Bett typ. Han hade fått huggormsbett i sömnen. Så det har kommit in en huggorm i tältet. Bitit killen. Och förmodligen har rullat över den här ormen eller någonting i sömnen så att den bara hade gått lös. Och den låg inte i tältet då, utan den hade ju åkt ut. Mm-hmm. Åkt hem. Jag är jävla tur att det inte bet i ansiktet. Ja men tänk. Så ni blixtar? Du, när du gjorde så. Jag tyckte jag såg en skymt av en demon där. Vad tyckte ni om skräckhistorien då? Vad får han för betyg? 1-10. Ja, 1-20. 1-20, då får han en skräckhistorien 2. Ja, men det är fan fett. Här får jag en 5, jag hatar ormar. Vad fan var det? Det där. Och beatboxar. Fan, klockan är 00:30 på natten. Ska vi gå och lägga oss nu eller? Fan, det är så jävla sjukt. Jag skulle ju tagit med mig täcke i alla fall. Du har inget underlag och jag har inget täcke. Kan vi dela? Har du ingen sovsäck? Nej, ingenting. Jag har den här. Det är så konstigt alltså. Oh, jävlar vad lång den är. Kan ni dämpa lite eller? Nej, den där, jag är faktiskt riktigt avundsjuk för den här. Nu är det fan mörkt alltså. Alltså det blixtar löjligt mycket nu. Men kolla här grabbar. Kolla upp där. Där har vi byggt själva. Nu ska vi sova här. Det kan faktiskt inte, riktigt bra. Det kan inte regna på oss. Nej, ska vi säga godnatt? Ja. Jag tror ni vi vaknar på riktigt. 04 kanske? Nej, men det är fortfarande kolsvart då tror jag. 5 då? Ska vi släcka ljuset? Så. Ja, men den är bra att tända. Den är riktigt bra. Eller? Ja, det är. Ja, vi syns imorgon bitti. Det här är så sjukt att vi har det här. Det här är fakta. Alltså, jag ligger borta själv. Ni kan kramas där. Ja, jag ligger och håller om Lukas. Du ska inte lägga dig här i hängmattan. Ska jag göra det? Är ni hungriga förresten? Ja, jag kommer till dig själv. Ja, man är hungrig, men jag vet att snart är ni.
Jag vill bara somna nu, jag är fan, det är läskigt här. Vi syns imorgon bitti. Hallå för hem, eller vad säger man? Ja, ja just det, nu fattar. Tänk hur många fästningar vi sover med nu. Godnatt. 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 Jag tror att jag hörde. Jag är nästan säker. Jag är nästan säker på att jag har någonting där. Vi måste gå och kolla det. Alltså, har ni kunnat sova någonting? Nej, typ ingenting. Nej. Kalle. Eller? Tänd din lampa. Nej. Jo, riktigt. Jag tror att jag hörde någonting där borta. Eller jag är säker på att jag hörde någonting. Jag tror att det går att det, eller så här, det är någonting där borta. Vad skojar du? Nej, jag är 100% säker. Vi måste gå. Nej, jag är på riktigt. Jag är på riktigt jag är jätterädd alltså. Vad tror du? Nej, fan. Jag tycker vi åker hem. Det är kolsamt. Då går vi ju emot den jäveln i så fall. Nej, jag är jävligt rädd nu. Nej, skit i Jonas. Ska vi det? Det var ingenting. Nej fy fan, det här är inte kul alltså. Det är helt jävla kolsvart här också. Ja. Ja. Vi kör vidare. Fy fan. Nej men. Sjöjande, hallå. Du är redan vaken. Du, det regnar ju. Det regnar så. Det ösregnar ju. Det håller, men det regnar ju inte in. Ja men vad fan. Nej. Har du sovit gött i den eller? Nej men du. Fan, det håller inte. Vad är klockan? Klockan är nu 05:45. Det börjar regna sin helvete. Har ni sovit gott? Ja. Jag har inte sovit gott kan jag säga. Har du, inte det? Nej, inte alls. Nej, det har inte jag heller. Vi ska ta morgondopp ju. Nej. Det pissregnar ju nu. Eller? Du, men grejerna går ju sönder. Edwin, vi får skynda oss. Ja, pisseblöt här. Kolla den här jävla kojan. Fan, jag är ändå sjukt stolt över att vi var kvar. Vill ni att vi ska fortsätta göra så här i Norge istället och fjällvandra i någon jävla fjord, hvordan var det där då? Så ska vi ha 30 000 likes. Jag sa 50 igår. Vi ska ha 50 plus 30. Nej men det gör vi då. 50 000. Vi tyckte det var kul. Ja. Mysigt. Vi hade gärna gjort det. Fast nästa gång så hade jag faktiskt röstat på ett tält. Alltså ska vi på vandra i Norge i 3 dagar, då måste vi ha tält. Ja, då måste vi ha tält. Kan inte. Om det börjar regna. Det blir kul ändå. Kan inte stå och göra sån här grej varje dag. Vi syns i nästa avsnitt. Det regnar lite. Då kan vi gå och lägga oss igen.